Han står på torget varje dag, en vänlig gammal man. Hans hår är lite grånat under mössans röda band. Med blanka knappar i sin rock och bössan i sin hand. Han vet nog ganska väl vad vi vill fråga om ibland. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som vi ska gå? Han verkar kanske trött ibland. Vem skulle väl rå med att lysa upp en väg för någon som aldrig kunnat se? Men trots att han har stått där nu i alla dessa år, så verkar det på honom som han kommit dit igår. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som vi ska gå? Väg som vi ska gå. För att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kanske är det vi som gör något fel ändå.